Först av allt skapade Gud ljuset och han skilde det från mörkret. Natt kunde övergå i gryningsljus och en ny dag ta sin början. Så börjar berättelsen om världen och allt den rymmer. Guds stora berättelse där du och jag har vår speciella plats. Och vi tror på en Gud som fortfarande skapar ljus i mörker, som vänder natt till dag och som alltid ser vägen framåt. En Gud som även under en mörk pandemi ser möjligheter och som nu, när ljuset sakta återvänder, säger till oss: se, jag gör allting nytt. Vi tror att när vi tar avstamp in i en ny tid så sträcker Jesus ut handen till dig och mig och bjuder in oss att vara med och forma framtiden. Att hitta nya vägar, nya sätt att följa honom och att våga lyfta blicken. Det krävs mod att ta steg in i något nytt, men Jesus sträcker ut handen och säger: var inte rädd, kom, följ mig. Du är inte ensam, du är älskad. Vem du än är, finns det en plats för dig i din framtid, du formar tillsammans. Se, jag gör allting nytt. Hej, mitt namn är André Dahlqvist och är ungdomskonsulent på SU. Temat för sommarens läger är Se, jag gör allting nytt, och är hämtat ifrån en passage i Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken. Och när jag tänker på Se, jag gör allting nytt, så tänker jag nytt i den meningen att vi kommer ifrån en tid som vi inte var beredda på. Och nytt i den meningen att vi tror att Gud har en plan för varje människas liv. För mig, men också för dig. Och när vi läser det textstycke som är hämtat utifrån Uppenbarelseboken, så gör vi det ifrån en man som vi tror har skrivit det, som heter Johannes, som är författare för boken, och han skriver också så här omkring den texten. Han sade: skriv, ty dessa ord är trovärdiga och sanna. Jag är början och slutet. Underrubrikerna för bibelstudierna det här lägret kommer att vara vägen, sanningen och livet. Och jag kommer idag att prata utifrån temat livet. Vägen framåt och vad som kommer efter den tiden som vi nu kommer ifrån. Och med det skulle jag vilja börja med att skicka ut en första fråga till er där ni sitter. Om du fick eller kunde resa vad som helst just nu, vart skulle du resa då? Kanske är det en plats där du aldrig har varit. Eller så är det en plats som du tycker väldigt, väldigt mycket om. Diskutera det med din granne du har bredvid dig. En sekund. Gött! Vi ska dyka ner i bibeltexten och vi gör det genom att gå till Johannesevangeliets 14 kapitel, vers 4 och framåt. Och där står det så här: och vägen dit jag går, den känner ni. Thomas sade: herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus svarade: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Amen.
I kapitlet innan det här, i kapitel 13, har Johannes som skriver här börjat förbereda oss som läsare vad som ska hända Jesus på korset. Och det är Jesus sista tid på jorden, och vid den här sista påskmåltiden som vi får möta här och där lärjungarna är med, kan vi även idag också få ta en lärdom, tänker jag. Här får vi möta Jesus när han böjer sig ner, när han ödmjukar sig och blir någon för sin nästa. När han tvättar sina lärjungars fötter, någonting som absolut inte någon annan än en tjänare eller en slav gör för någon annan. Men Jesus gör det. Och här kliver vi som läsare in i Johannes ord, in i den sista tiden i Jesus liv på jorden. Och i det avskedstal som Jesus ger till lärjungarna. Och i det så säger han: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och så här inledningsvis vill jag att vi ska fokusera på livet. Och hur vi både själva som person, men också som gemenskap, har en framtid i det som ligger framför oss. Men innan vi går in på det för en sekund, så ska vi titta på och pausa vid ordet jag är. Det är bara två ord som kan verka betydelselösa. Men det är också två ord som Gud själv har valt sig att benämna sig vid. Han kallar sig för det. Och det är någonting som är ett existerande i att Gud alltid är. Och han har alltid varit och han kommer alltid att finnas för oss där. Och i den här versen, i de här orden, så säger också Jesus att jag är. Han säger att jag är vägen, jag är sanningen, och han säger att jag är livet. Och i detta så inbjuds vi också att leva med honom. Att bli med i medgången, men också i motgången. Att leva i båda de skeendena. I livets alla förändringar. Men också i den rörelsen. Och i detta så pekar just Jesus tal på ett framåt. För Jesus, han är väl medveten om att hans tid på jorden är räknad. Att Jesus fysiska liv, det kommer ta slut. Och att han vet att vi, både lärjungarna då, men förmodligen också vi även idag, i all vår mänsklighet, någon gång kommer att känna oro. Men här uppmuntrar han oss att lita på honom. Att vi ska sätta våran förtröstan på någonting utanför oss själva. Och att komma med ett hopp, att luta sig mot en klippa som han är. På någonting som står fast. Men detta sätter också en riktning, tror jag. Det sätter en kurs. Och det är här också som det också kommer in att de första lärjungarna kallades vägens folk. Att de tillhörde vägen. Att Jesus var vägen. Trots att Jesus dör, att Jesus lämnar jorden i ren fysisk kropp. Ja, vägen blev ovis möjligtvis. Men det var fortfarande en vandring som fortsatte för lärjungarna. Och jag tror att det är det här som en stor del av den kristna tron handlar om. En vandring som är en del av livet, som kanske till och med är hela livet. Att vi inte alltid kan se målet, men att det finns där borta. Men att det också är vandringen. Att det är en ständig process tillsammans med Jesus och i relation med honom. Att på något sätt så blir vi en medvandrare på Guds väg till det kommande målet. Och just den där vägen blir livets alla skeenden. Att det både får vara det där utmanande, men också det där uppmuntrande till att vårt gamla liv är förbi och att det nya
ligger framför oss. Och vad vi finner under vägen, det gör vi tillsammans med varandra, men också tillsammans med den treenige guden som vi får tro på. Och där kan vi få finna frälsningen i vår Gud. Vi kan få finna tryggheten och räddningen i honom. Men där finns också möjligheten till en förändring. Det kan få finnas möjligheten till en rehabilitering och en återhämtning i hans namn. Och här skulle jag vilja kasta in en ny fråga till er. Med ett sånt utmanande år som vi har i ryggen, vad önskar du att ditt liv, dina människor runt omkring dig och kyrkan i din närhet framöver, hur den ska se ut? Och hur tror du att vägen framåt kommer att se ut? Hur livet framåt kommer att se ut? Och tror du att pandemin har påverkat vårt tänkande kring Gud? Också frågor om livet i sin helhet. Diskutera det med varandra. Gott. Förra sommaren så jobbade jag som kyrkogårdsarbetare i Alingsås, i min hemstad. Där jag växte upp, och det gjorde jag på en, jag ska inte säga speciell kyrkogård, men det var en kyrkogård som kallas skogskyrkogård. Och grejen med en skogskyrkogård är att man så gott man kan vill bevara miljön runt omkring. Man vill inte påverka grönskan och det som finns där. Och det gör att det blir en väldigt mysig och härlig miljö att strosa runt i. Det blir väldigt lummigt och gott sådär. Och jag spenderade ganska många veckor utav min sommar där. Jag klippte gräsmattor, fick lära mig att beskära buskar och ja, jag plockade liksom i rabatterna där och sådär. Men framförallt så fick jag också lära mig hur man gräver nya grusgångar. För att de var inte så bra skick. Så därför skulle vi gräva om dem och gräva på nytt. Och det som var fascinerande med detta var att det man helt enkelt gjorde var att man grävde ut allt det gamla gruset för att komma ner till jorden i de här grusgångarna. Och komma ner till grunden. För där man sen då mäter ut hur bred den grusgången skulle vara. Man fyllde på med jord, satte bra ramar för hur gruset skulle komma. Man tryckte till det. Och för att sedan fylla på med grus med maskin, och så tryckte man till gruset. Och jag tänker att på ett sätt så skulle man kunna likna den här grusgången vid livet. För lik Bibelns berättelser så är vi människor på väg. Kanske på en grusgång eller på en annan gång. Precis som Abraham och Sara i Gamla testamentet får lämna sitt hem i Ur, så får lärjungarna lämna sina hem tillsammans med Jesus för att få gå från stad till stad och för att dela sin tro, men för att också få upptäcka vem Jesus är. Och de fick vara på väg i sina liv från en del till en annan. Och jag tänker att så är livet. Att om den är i ständig process. Och samtidigt som det är det så försöker vi hitta den där balansgången på grusvägen. Vi vill hitta mittpunkten. Samtidigt som det där gruset, rullgruset, hela tiden gör att det är lättare sagt än gjort att hålla sig på mitten av vägen. Och plötsligt så kanske vi har hamnat där i kanten av gruset, nära gräsmattan. Och ibland så vet vi inte ens hur vi har hamnat där. Men det är lättare sagt än gjort. Och jag tänker att det viktigaste är kanske inte hur vi hamnade i kanten. Det viktigaste är att vi vill ta oss upp där igen och hitta balansen och livet med Gud igen. Och för andra av oss så vet vi inte ens när vi började gå på vägen med Gud. Livet med Gud. Men återigen så tror jag att det är i det nya livet med Gud som vi bör fokusera på. Att det är just resan framåt. Det nya livet tillsammans med Gud och tillsammans med varandra som är fokuset. Absolut så är historien viktig. Men fokuset framåt är det
som vi ändå bör lägga på. Att vandra tillsammans med varandra, att hjälpa varandra, våra medkristna. Och att just få gräva bort det där gamla gruset som kanske ligger i vägen för det nya, är det vi behöver lägga fokuset på. Och just det där, att få det nya gruset att komma fram. Och då få upptäcka vem vi är. Att det kanske är en snickare som vi vill vara. Att det kanske är en sjuksköterska vi bör vara. Eller kanske till och med en influencer. Och att vandra den vägen tillsammans med Gud. Och då vill jag ställa en fråga till er igen. Hur känns din väg framåt tillsammans med Gud just nu? Känner du att du går med honom på livets väg? Och minns du när det livet började? Och här vill jag bara just nu uppmuntra er till att både samtala med varandra, men också poängtera att respektera varandra när ni pratar. Så tar vi någon minut med det också. Gott. Om vi fortsätter läsa i Johannesevangeliet kapitel 14, så säger Jesus i vers 7: om ni har lärt känna mig, ska ni också lära känna min fader. Ni känner honom redan nu, och ni har sett honom. Har du någon gång reflekterat över hur en skogsstig blir till? Kanske har du inte gjort det lika mycket som du kanske inte har reflekterat över hur en grusstig blir till. Men det är någonting som även där jag tyckte blev intressant. För jag tänker att den blir till genom att antingen en eller flera människor tillsammans väljer att gå på samma ställe åter och åter igen. Och jag tänker att det är lite liknande för hur ditt och mitt liv framåt formas. För jag tänker, om man vill lära känna Guds röst för våra liv och i våra liv, behöver vi återigen trampa ner de hindren, kanske det gräset som gör det svårt för att oss att inte känna igen Guds röst. Vi behöver göra det nämligen enklare och lättare för oss att förstå hans vilja i våra liv. Och då behöver vi hitta den där stigen och de där nycklarna för Gud att komma in. Och att röja hindren och ge han utrymme för att få släppa in den kärleken i våra liv. Och låta det få skölja över oss. Både med helande och kraft. Och det utrymme att vi får också märka att livet framöver har alltid också funnits i våra liv. Att Gud alltid har varit närvarande. Och läser vi då bibeltexter som Jeremia och Elva, så ser vi också att det alltid har varit så. För där säger Gud genom profeten att jag vet vilka tankar jag har för er. Välgång, inte olycka. Jag ska ge er en framtid och ett hopp. Och som vi läste innan i Uppenbarelseboken: se, jag gör allting nytt. Vi möter alltså en Gud i Bibeln som vill upprätta oss. Som vill ge oss styrka. Och i de här omkringliggande verserna i Uppenbarelseboken så läser vi också om en Gud som alltså tältar ibland oss. Och alltså i det typet av språk i Bibeln så kan vi alltså förstå att Gud helt enkelt vill vara ibland oss. Han vill kampa ibland oss. Han vill vara nära oss. Och hur fantastiskt är inte det? Livet med Gud är både ett liv i process, i ständig förändring. Men det är också ett liv som är hållfast, som också på ett sätt paradoxalt inte förändras. För Gud är alltid med oss. Och det är också så att det är ett liv i gemenskap med varandra. Med oss som alla tror. Och jag vet inte hur ditt år har varit under pandemi. Kanske har det tagit extra hårt på dig. Eller så kanske du till och med känt att du har behövt den pausen som uppkommit. Jag vet inte. Men Gud känner dig. Och han önskar att livet framåt med dig
är en väg som på något sätt ska få trampas upp, där ni kan få mötas på den vägen. Och att det nya livet där ni går tillsammans ska få vara i en översvallande kärlek för varandra och för andra människor. Och att du ska få vara den människa som han önskar att du ska vara. Nu hoppas jag att ni får ett fortsatt bra läger den dagen som ni är på nu. På den platsen ni är. Och så hoppas jag att vi ses framöver på andra läger och andra arrangemang. Ha en bra dag.